Kan inte du berätta lite om hur ni jobbar konkret med digitaliseringen på Södersjukhuset? Jag skulle vilja börja med att säga att egentligen så är det så att digitaliseringen, den pågår ju liksom hela tiden på hela Södersjukhuset. Det kommer ju massa ny teknik och massa nya spännande programvaror och nya arbetssätt. Men det vi har gjort inom Digitalt Först är liksom två saker. Ett, vi har fokuserat lite på vissa specifika projekt som behöver lite extra framfart, som känns lite extra viktiga för att få på plats. Kanske specifikt också för det senaste året med pandemin och så. Så de saker vi har fokuserat på bland annat är Alltid öppet, att hjälpa till i det arbetet med att möjliggöra de digitala patientbesöken. Och det ska ju inte vi ta cred för i teamet, utan det finns ju en hel förvaltning och organisation som jobbar med det här, men vi har hjälpt till lite i planeringen kring det. Vi har jobbat med vitalparametrar, överföring av vitalparametrar från patienter så att datan kan gå direkt från patienterna in i journalsystemet istället för att man ska föra in det manuellt. Det måste ju vara helt fantastiskt för vården att slippa skriva. Ja, men det är det verkligen, och det är verkligen en av de sakerna som är efterfrågade av vården.